alla lögna, välkomna till en video här på kanalen. Och idag så ska jag öppna några packs faktiskt. Jag sitter själv idag. Gunnar, han är lite sjuk faktiskt. Han börjar bli frisk nu igen. Men ja, jag ska i alla fall öppna några packs. Men först ska jag reagera här på en match som Gunnar körde på mitt konto. Han orkade köra en match faktiskt. Han körde en match på mitt konto. Jag är division 8 i Division Rivals. Försöker klättra mig upp. Men jag försöker komma in i Weekend League faktiskt. Jag har typ 1700 poäng faktiskt. Så jag kanske, vi kanske streamar när jag kör Weekend League. När jag kommit in. Men ja, jag tycker vi börjar och kör igång här. Hugo Lloris är först en räddning här ska vi se. Det var Gunnar som... Ja, det är bra räddning där faktiskt. Men ska vi se, jag tror han gjorde mål här. Den andra grabben. Ja... Ja, det där är lite bullshit målen då faktiskt. Han får den inte på första läget av riktigt, men sen blir det typ öppet mål. Det ser ut som 2-0 också här faktiskt. Fint spel, genomskärare. Ja, ganska snyggt mål ändå. 2-0 av Antoine Griezmann. Och sen 27 har Kevin Gamero ska trycka in ännu ett mål. Ajajaj, det här ser inte bra ut. Alltså 3-0. Ska vi se här. Ännu ett mål från Kristoffer Nkunku. 34 minuten. Ska vi se hur det går till då. Ja. Vad ska vi se här. Där gjorde Gunnar ett mål med Dele Alli faktiskt. Han är inte en av de bästa. Eller det kanske var Dele Alli. Förut som sköt det där skottet. Jag är osäker. Men ja, det är lite bulkigt mål. Han passar ju där först. Så att det kommer den tillbaka till honom. Men det är ändå snyggt avslut. Och här har han bytt in Thierry Henry lånekort. Och ska vi se. Han verkar göra bort sig. Och han gör bort sig väldigt mycket den där. När han försvarar. Så där blir det 4-2 i den... 47 minuten. Jag ska säga Jamie Vard är också 62. Ska jag verkligen trycka in ett mål. 87 ritad SBC. Ganska snygga drivlingar där. Sen bara ställer sig stilla och bara pangar in ett skott. Pang, pang. Riktigt fint spel och lägger den där. Oj, oj, det blir Jamie Vard 86 här också. Som får trycka in en kasse. Otroligt, ja. Så Gunnar vann med 5-4 där från att ha legat under med 4-0. Väldigt bra i alla fall, tycker jag. Det hade nog inte jag kunnat göra själv. Men nu så ska vi i alla fall öppna pax. Gunnar, han är ju inte köra så mycket faktiskt. Eller han var ju sjuk den här helgen så han fick bara 14 vinster. Men jag har också några Division Rivals belöningar vi ska öppna. Jag kom i rank 3 faktiskt. Nej, men här kan vi se mitt lag också. Ganska läckert faktiskt, känner jag. Ni kan bara kolla på laget och skriva om ni tycker jag ska göra några ändringar med det också. Där så går vi till butiken och 5 packs har vi. Otroligt, det är jag som fixar packsen här alltså. Vi ska öppna Gunnars rewards också sen. Så det blir ganska lång video det här tror jag ändå. Men jag börjar med det här guldpaket premium. Hoppas vi får någon läcker nu då. Kom igen. Juri Berchic. Fruktansvärt. Ska vi se här paket 2 spelare. Hoppas det kan vara någon läcker till det. Alltså kom igen nu. Nej, det är inte ens en board. Jag har inte lärt mig det där än. Gazzaniga. Kan det vara en board? Nej. Det är inte ens en border, Batshuayi. Fruktansvärt verkligen. Ska vi se här, sista packet. Ge mig någon bra nu då, kom igen någon. Walkout nu. Jag har inte fått en border ens i den här packoutningen. Oh, kan det vara walkout? Jag vet inte. Kepa. Han är border ändå.
helt okej sådär. Alltså, inte alls bra packlek för min del där. Men nu går vi över till Gunnars kontot. WhatsApp. Just det hörni, jag glömde shoutouten att ni måste prenumerera också. Det är väldigt viktigt faktiskt. Men jag ska ge shoutout här. Och första shoutouten går till Oskar Kallenskog. Grattis till dig i alla fall. Om ni också vill ha en shoutout då får ni prenumerera, likea, dela videon. Allt det liksom, ni vet. Jag tycker vi tar den andra shoutout på en gång. Vi ska se om vi hittar någon här. Ja, Gurkans morot på den shoutouten. Riktigt legendariskt namn också. Men nu går vi och tar Footchampions belöningarna. Det var sex packs där innan. Jag vet inte om vi ska ta dem, men det är ändå guld 3 han kom. Ja, men vi tar inte Playpixen nu, eller vi går och kollar på Team of the Week först faktiskt. Och ser vilka det är i Team of the Week. Jag har ingen koll faktiskt. Ja, det är Mania här man verkligen vill ha. Quagliarella, kanske Parejo, Havertz och... Ja, Ramsey. Jag vet inte om han är jättebra, men kanske den där målvakten Lian nu också. Men ja, nu går vi och tar Playpixen i alla fall. Åh, vi kan ju ta Division Rivals också. Jag tror han kommer rank 4 där bara. Jag tar de här i mitten, de man kan sälja. Rank 3 var det. Snälla, ge oss Mané i den första eller i den andra. Någon bra spelare. Aj. Vi tar upp. Man ska säga. Och sen tar vi den andra. Kom igen då, ge oss någon bra. Aj. Sydney, vi går bara på waiting här. Gunnar kommer nog ändå inte använda dem i sitt lag. Men aj, det var inga bra spelare där. Men nu har vi 11 packs framför oss. Och vi hoppas att vi kan få någon bra. Men vi har med lite klassspelarpaket guld. Jag hoppas, jag väl egentligen inte riktigt på något. Men du går. Play i alla fall. Är det border? Nej, det är inte border. Ska vi skippa? Vi tar en sån här sällsynta spelare. Kom igen nu. Walkout. Jag ska försöka se om det är walkout. Oh, är det walkout? Spanien, inte målvakt. Alltså det är seriöst Kepa igen hon. Kepa vill verkligen inte lämna oss. Nej, nu följde han med till Gunnars konto också här och ville visa upp sig. Men nej, usch, alltså jag tänkte om det kunde vara en åkare. Men det kanske irriterar mig på att jag inte kan det om jag lägger ut honom för något random här. Jag tar 1000 bara. Vi tar ett sånt här sällsynta spelare. Ge oss. Något bra då. Shit. Det är Di Benzema 87 blått kort. Det är riktigt bra ändå. Walkout. Det ska man verkligen inte klaga på. Vad kan han gå för? Man kan sälja honom också. Kanske inte gå för jättemycket men... Typ 26 000 ändå. Det tackar verkligen inte nej till. Vi tar ett megapaket här. Kom igen nu då. Ge oss någon otroligt bra. Är det... Det är Ramsey. Ramsey i form. Shit. Det är Ramsey i form. Det är riktigt bra faktiskt. Eller... Det kunde ju varit mycket värre. Jag vill se vad han går för. Aj, det var inte alls mycket. 14 000. Vi tar det där till klubben bara. Förresten hörni, det var sånt här pack. Sällsynt liksom spelarsket. Jag gjorde en sån här SBC på mitt konto. Då fick jag sånt här pack. Och jag packade Sterling i det. Sterling 88. Ni såg ju han i mitt lag där förut. Men vi tar och öppnar ett sånt faktiskt. Så... hoppas vi att vi får någon bra. Kom igen nu. Aj. Det är inte ens både. Otroligt dåligt. Matip. Otroligt dåligt. Strakosha.
Nakajima. Länglet! Det är Länglet! Nej! Det är Umtiti. Han har 69, 63, 69 där i början. Men ändå Umtiti, 86-röjten. Kan inte klaga på. Tja, boys. Ja, ska jag berätta den bästa jag fått, eller? Ja, den måste jag slänga bort. Ja, det är ju då Benzema blå, 87. Ja, ah, okej, okay, men det är ändå rätt nice. Ja, alltså, sen har jag fått... Du ändå spelat... Vänta, hur länge är det kvar på den där? 36 sekunder är det bara kvar nu. Jädra, okej. Vi får sluta spela in och börja. Ja, Gud. Ja, men som sagt så är jag faktiskt lite sjuk här idag tyvärr. Jag har haft magsjuka men känner mig ändå lite bättre nu. Men som Ingmar antagligen sagt så har jag inte riktigt spelat klart weekend liksom. Så därför har jag inte lika bra reward som vanligt. Men jag har ändå det här packet så jag tycker vi öppnar det. Ja, kom igen nu alltså. Yes, kom igen nu. 84-91. Ja, men jag tänkte jag gjorde en sån här specif faktiskt just till den här videon här lite innan. Hoppas ändå på walkout här då. Nej, det blir det inte. Det blir väl säkert en 84-rated då, typ Pizzi. Nej. Lopez. Ja, lite sådär alltså. Ja, men då var det slutet på videon egentligen då. Ja. För att det inte ska bli allt för utdraget. Nej, jag hoppas att ni gillar den här videon. Glöm inte att slänga iväg en like och prenumerera på kanalen och lämna filet och kommentar där nere. Om ni också vill ha en shoutout i nästa video. Precis. Men så ses vi också i nästa video. Det gör vi. Så, shoutout.